Idag så står vi på Hydringa säteri där Dataväxt ligger. Vårt huvudkontor ligger här och vi har ytterligare kontor runt om här i Sverige. 2 nere i Skåne, 1 i Östergötland och 1 uppe i Sandviken. Men vi är även aktiva i Norge och Finland. Per heter jag, jobbat här i cirka 10 år med försäljning. Försöker förmedla våra produkter ut till er lantbrukare. Det vi ska ha fokus på här idag är DAT EcoPatch och vi har en maskin bakom oss där det är monterat 8 sensorer på. Man har möjligheten att sätta dit 6 eller 8 sensorer och det är beroende på hur bred sprutan är helt enkelt. Och varför vi ska köra med DAT EcoPatch då? Det är ju just för ogräsets skull. Den inte identifierar ju ogräs och egentligen ska vi inte tänka som vi alltid har gjort när vi är ute och kör. Vilket stadie såklart, när vi kör vårat ogräs och så vidare. Det den gör och hjälper med det är att identifiera vad det är för ogräs. Och man har ju då möjligheten att ställa, det är lite också beroende på vad det är för år, vad vi har för ogrästryck. Så man har 3 inställningar att göra på den. Antingen, hur ska vi säga detta på ett enkelt sätt, antingen så är den ganska snäll mot ogräset. Eller så är han lite styggare, eller så är han jättestygg mot ogräset. Så du har 3 olika varianter att ställa in och sen egentligen bara on och off. Det som även är viktigt att veta är också att det krävs att det är en ISO-spruta för att systemet då. Och då går det enkelt, systemet går in och tar över sektionerna helt enkelt. Men du kör sprutan som du alltid har gjort, men den sätter på sektionerna där den identifierar ett ogräs. Hur gör vi nu då? Jo, man får tänka om lite här. Vi kan inte göra våra riktiga de här cocktailblandningarna vi brukade göra. Och då förstår ni, ogräs ihop med mangan och så ska vi bara köra lite grann. Eller stråförkortning till exempel, bara köra lite grann där det finns ett ogräs. Manganet och stråförkortningen får vi då hitta på att köra på något annat sätt. Eller köra en körning till. Vilket inte är något större problem för att den ekonomiska biten lyfter upp den här körningen sen när man summerar den helt enkelt. Med hjälp av en skördeökning. Sen så också en väldig fördel som vi ser med detta, det är ju att det är utvecklat för nordiska förhållanden. Alltså våra ogräs finns identifierade. Plus att systemet i sig lär sig hela tiden. Så fort den får en ny bild så lär den sig vad det är för sorts ogräs. Så att det är ständigt en produkt som utvecklas mjukvarumässigt. Och per automatik får man då de här uppdateringarna. Varför ska man då använda detta? Jo, självklart är det för miljöns skull. Att vi inte ska spruta precis överallt. Men samtidigt är det en besparing för lantbrukaren och även en skördehöjning. Kollar vi på försöken som har varit så kan vi säga att ungefär 43% besparing utav sprutmedel. Och det är ju jättebra att vi sprutar så pass mycket mindre. Och i min hjärna så börjar jag med en gång och tänka då, men det måste ju vara någon mer effekt. Ja, absolut. Du kommer ju 43% längre också då på din spruta. Vilket medför att du inte behöver fylla så mycket och så vidare. Spara tid där. Kollar man den ekonomiska biten då så kan man säga ungefär 5% skördehöjning på det du inte besprutar. Så att där har vi en jätteaspekt på det hela. Den klarar även grönt på grönt och grönt på brunt. Till exempel ska vi ut och så köra i stubben på hösten innan sådden till exempel och köra glyfosat. Så kör vi hela stycket idag i vanligtvis. Nu kan vi gå in och så bara bespruta där ogräset finns. Och där är det nog ännu mer än 43% skulle jag tro. Så att det finns en väldigt fin effekt där också och besparing. Och en ökad produktivitet. En fördel som verkligen jag gillar och även ni skulle jag kunna tänka mig det är att det är väldigt enkelt att använda det. Det är egentligen det dyker upp i en isbussskärm on eller off. Antingen vill du köra med det eller så vill du inte köra med det. Och det är en grej som är väldigt bra att det är enkelt. I dagsläget så rullar de här systemen i Norge, Finland och Europa. Så det finns många ute och självklart vill vi få ut fler sådana här system. Och vill man som svensk lantbrukare gå in och kolla ifall det är lönsamt att införskaffa det sådana här till sin gård så har vi på vår hemsida en liten räknesnurra där man fyller i sitt antal hektar, sitt pris och så vidare. Den är väldigt enkel, till och med jag förstår den. Så då borde alla göra det. Ja, gå in och testa där. Sammanfattningsvis så vill jag säga att det här är en produkt för vår miljö och även plånbok då, eftersom det går åt mindre sprutmedel. Samt att vi blir mer produktiva, att vi kommer längre på vår spruta eftersom det inte går åt så himla mycket. Och just detta att den är testad för våra förhållanden och detta. Ett system som lär sig hela tiden
nya saker, nya ogräs och så vidare. Och den klarar ju då grönt på grönt som sagt och grönt på brunt. Och är det någonting så har vi alltid en tillgänglig support för er som vi alltid haft.